Så jag bara då vill komma hit och prata helt enkelt om digitala interaktiviteter i museet lite. Ja, tack så jättemycket Clara. Och min ambition är att ge en liten inblick och inspiration på olika sätt. Och varför den är där är inte för att, som Clara sa, att jag har inte haft någonting med den att göra. Men den utställningen inspirerade oss mycket när vi byggde nya scenkonstmuseet. Och det jag tänkte bara, jag hade så tråkigt första bild så var det därför jag bytte. Men jag tänkte prata kort om kombinationen av analogt och digitalt, gränssnitt och medskapande. Vi hade på scenkonstmuseet en mening som vi lite utgick efter. Vi ville skapa spektakulära kombinationer av föremål och interaktivitet. Det var lite så här ledstjärna för oss i internt arbete. Och då var just utställningen Ting på Norsk Teknisk Museum en av de utställningar som inspirerade oss väldigt mycket. Sen eftersom vi jobbade med musik, dans och teater, när vi gällde musik så är musik i sig väldigt en interaktiv direkt liksom syssla. Men vi har ju också mycket såklart föremål, instrument som man inte kan bara låta besökarna spela på. Då funderar vi lite på hur vi ska levandegöra de där föremålen. Och det i mitten ni ser det är Tokka Bokka, de här apptillverkaren, och de hade en liten app som heter Tokka Band som är väldigt rolig. Sen träffade jag Håkan Lidbo som också hade gjort en installation som heter Beatbar. Och egentligen de här tre projekten ihop inspirerade till en installation som vi till slut kallade Samplingsbar. Och här ser ni några bilder när vi gjorde en första prototyp av den. Och den andra bilden är egentligen den andra prototypen vi gjorde. Och då ser ni att på väggarna där så hänger lite bilder på instrument. De fanns inte där ännu. Men så här ser installationen ut idag. Det är en jättestor monter kan man säga, fylld med instrument som är cirka 40 instrument tror jag det. Jag borde veta hur många, 32 kanske. Och just hur man kunde spela på de här. Jag har ingen videoklipp med mig idag, men de här tärningarna som ni ser symboliserar en grupp instrument. Så det spelar egentligen ingen roll vilken bord man står vid. Men om man lägger upp de där tärningarna på bordet så tänds just det där specifika instrumentet upp som den tärningen är kopplad till. Och den tärningen har fyra sidor som man kan flippa på tärningen för att byta instrument. Och så kan man liksom kombinera allt ifrån en 1700-tals cembalo till 1600-tals violin, D-drums från 80-talet och kanske en Paul McCartney-bas där. Det finns en massa olika kombinationer och lite hur man än spelar med dem där så låter det typ bra. Men det är förinspelade loopar som man liksom latchar med. Därför den heter också Samplingsbar. Ja, så där ser den ut lite mer när den är i bruk av besökare. Och det var också en sak som vi jobbade med, att man skulle kunna vara många vid installationen. Att det inte bara är en en-till-en interaktion, utan att man kan... Ja, är man flera så kanske man förstör för varandra, men det är ändå inte den här just en-till-en-installationen. Och vi jobbar också med att föremålen försöker göra dem väldigt fina och levande. Och det finns också i skärmarna bredvid så kan man se föremålstexter liksom till instrumenten. Ett annat projekt som vi jobbade med på Scenkonstmuseet så börjar också med en bild på inspiration. Det här är som en del kanske känner igen, Museum of Cleveland Museum, som har ett galleri som heter Gallery One. Och där fanns en installation som vi såg och inspirerades av, som är där besökarna gör make a face, står det uppe. Då gör besökarna ett ansiktsuttryck och en kamera liksom matchar det mot en bild i deras samling. Om man får fram liksom en samling. Vi hade en massa fina glasplåtsfotografier på Scenkonstmuseet. Just den här till vänster, det här är Fokin och Fokina, två ryska balettdansöser som var i Stockholm väldigt många gånger på början av 1900-talet. Vi hade ett helt gäng med olika fotografier som vi gjorde. Ja, jag ska börja säga också, det här är en skissbild då på installationen till höger. Och tanken var här att
istället för att make a face så skulle man göra en danspose. Och sen använde sig en kamera då som matchade någorlunda en matchande arkivbild. Så ja, det är två bilder här egentligen, men som sitter lite ihop. Och den installationen vet jag inte riktigt, jag kommer inte ihåg vad vi kallar den, gestbaserad arkivsökning tror jag. Det är till slut. Den är väldigt faktiskt rolig också, och det är lite som man ser på den här bilden. Så finns det en text om dansarkivet och lite av de här bilderna jag pratar om, arkivbilderna. Och det är lite, ska ju ses lite som en kul ingång också, att intressera sig för arkivbilderna snarare än att man ska hitta alla arkivbilder genom det här. Vi valde ut ungefär 100-150 tror jag. 150 var nog ambitionen från början, men jag tror att vi tog bort några som var lite för lika också. Apropå sökningar så var jag på Jönköpings länsmuseum för några veckor sedan och kollade på en utställning som heter Följa John på där. Och där har ju också, som är med i det här projektet, utställningsverkstaden på Riksantikvarieämbetet gjort en installation som en sökinstallation. Och det är det här bordet man ser. Det hela illustrationen är egentligen John Bauers ateljé. Och det här bordet består egentligen av en karta över delar av Jönköping. Och sen ser man de här vita prickarna som är vad ska man säga, aktiva spottar eller aktiva punkter. Och lite på den högra bilden där ser vi min kollega Robert från Nordiska museet som håller de här olika små markörerna. Och det är, jag kommer inte ihåg alla fem nu, men det är fem figurer, träfigurer som man kan sätta på de här punkterna. Och det är människor, djur, väsen, knytt och någonting. Jag kommer inte riktigt ihåg. Men i alla fall så gjorde man den här installationen för att kunna söka i John Bauers skissarkiv. Och då, beroende på om jag vill säga att jag sätter en människa här, då gör den en sökning på databasen och sen så får jag upp olika skisser på de här fysiska blocken egentligen som projiceras på. Sätter jag en människa och ett djur så får jag skisser med människor och djur kombinerat. Och den tyckte jag var lite rolig, den här installationen faktiskt. Jag ska säga att den var lite svår för en del besökare, vi observerade lite så här, men det är också ett kul sätt att söka i arkiv. Och det som är fint med den här installationen är att eftersom Riksantikvarieämbetet har varit med och utvecklat den så finns också all källkod och dokumentation och så vidare. Så det är också till för att man ska kunna utveckla den här om man ser att man har något angränsande område som man skulle vilja kunna applicera här på. Så det är också för era utställningar, så kan ni kontakta dem och bygga vidare på den helt enkelt. Och det gör ju att utvecklingskostnaderna så blir mycket lägre. Nu ska vi se, hur lång tid har det gått? Typ. Ja. Det här är en installation som jag håller på med nu på Nordiska museet som är egentligen en klassisk klädgarderob där man ska kunna få klä ut sig i olika typer av kläder från olika tider. Och sätta dem i kontext med arkivbilder. Så om man tar en klädesplagg från den här garderoben som jag har och man går in i ett litet rum bredvid, eller angränsande rum, som är lite försök till illustration där borta, så finns det en spegelvägg. Och nu är det här en från en annan liksom installation i en provhytt. Men tanken är att de här kläderna har en liten RFID-tagg. Så när man går fram där och ställer sig framför den här spegeln, som vi kallar den magiska spegeln då, så känner den här spegeln igen vilket klädesplagg du har på dig från garderoben. Och sen så kan den liksom, så kan man sätta de här kläderna i en kontext via media då, via ljud, bild eller ja, video, vad man vill egentligen. Jag tror jag hoppar de här. Det är lite videomapping exempel och ni kan få den här sliden efteråt så ni kan kolla på de grejerna. Men okay. Videomapping är oftast väldigt dyrt, men man kan också göra väldigt enkla och effektfulla saker. Ibland kan det vara bättre att bara göra
någonting, för att smäller man på med 100 projektioner och så vidare så blir man ju lite mätt på just den här effekten och så. Den här är ett exempel som vi gjorde på Stockholms stadsmuseum för många år sedan, men det var så här, väldigt low budget, gjorde en byst av Sankt Erik, lite så här levande, och den där bysten satt ovanpå en vad säger man, dörrpost och för en dörr. Ja, lite roligt. Ett annat sätt som är med analogt och digitalt, apropå det. Också för exempel från Scenkonstmuseet, där vi hade en Hagströms-gitarr och ville berätta egentligen historien om Hagström som tillverkare och stor producent av just dragspel och elgitarrer. Och lite hur den där gick till, när man gick från dragspel till elgitarrer och så vidare. Och då gjorde vi en, jag tror jag tar en video här också, en installation som bygger på en teknik som är transparenta och skärmar. Och bakom den här, ja det är ljud också, okej. Jag tror det är stängt av det, men strunt samma. I alla fall så kan man trycka på de här olika aktiva punkterna och få reda på mer information. Man har alltid tre videos att välja mellan. Musiker, och sen så är det hantverk och innovation, där det är lite mer så arkivfilmer från Hagström. Och sen så är det i mitten, där så är det Maria Andersson från Sahara Hot Night som har varit Hagström-ambassadör. Och man har fokuserat ganska mycket på tidigare då, Hagström, att just ha ambassadör. Så allt från David Bowie till Elvis och så vidare. Så det är ett väldigt rik innehåll, just den här gitarren. Och det var ett sätt liksom att kunna jobba med föremålet och media direkt på. Lite kort om gränssnitt. Det finns många olika sätt att jobba med interaktivitet i utställningar. Jag föredrar gränssnitt som är analoga, taktila, direkta. Och som besökaren förstår vad det är för något från början. Det här är en installation som jag gjorde för länge sedan. Det ser inte så jätteroligt ut i början, men det är olika, fyra olika penslar som man måla fram olika lager av Mona Lisa. Så det är allt från skissunderlaget till vad heter det, undermålningen. Och sen så den sista penseln är originalfärg. Och det är en riktig pensel. Och det känns som en riktig pensel när man tar på skärmen. Men den har en liten sådär, chip i sig. Som, den är byggd på en Wacom-platta, egentligen, ni som känner till den. Ja, och här kan man se att det egentligen är ju färgerna blå då i originalmålning. Den fanns på Science Center i Singapore för 10 år sedan. Jag hoppar den där. Den här är också en så här, jag har listat upp några grejer här, men kikhål, ficklampa, pensel, telefonlur och så vidare. Den här var en kikhålsinstallation som vi gjorde i form av en låda med en målning. Och sen när man kikar in den där lådan så aktiverades ett filmklipp. Och det är en bacchanalia målning så här, som kommer till liv liksom, så här, med lite musik. Så fanns det fyra olika klipp, så varje gång man kollade in så var det lite olika. Så här. Det här är från Danmark, Mosgård. Art+.com som har gjort såna här, ska man säga, augmented kikare, alltså att du kollar på de här, jag har inte sett det här i verkligheten så jag ska inte säga, men det finns många olika exempel, allt från Naturhistoriska museet som använder det till så, och då använder man kikaren liksom som gränssnitt för att ge en annan kontext till objektet. Den här är också lite kul, en ficklampa som man kan gå runt med, en AR-ficklampa, och det funkar dels som en att den känner igen objektet och att den projicerar liksom information. Just det här var en staty, men det är också lite kul gränssnitt att kunna ha, istället för en audioguide på museet till exempel, så kan man ha en ficklampa som man kan gå runt i, kanske mer kulturhistoriska eller lite mer spännande byggnader så här, som man kan gå runt och utforska och få information. Och allt behöver inte vara digitalt och så vidare. Här är också från Scenkonstmuseet där man
har marionettdockor som man kan spela med. Sista sliden tror jag. Medskapande. Det här delar vi känner igen det säkert det är från ett företag eller konstnärskollektiv. Japanskt tror jag som heter Teamlab. Och det här är från en akvarium tror jag i Australien. Jag är inte helt säker men det spelar mindre roll. Här sitter man och ritar sin egen akvariefisk i alla fall. Och sen så kan man gå till en station och scanna in den. Och då kommer den till liv i det här stora akvariet. Och så kan man gå där och klappa lite fiskar och mata sin fisk. Och sen så fylls det på allt eftersom dagen går. Och det här är ju ganska så här spektakulärt och stort och så vidare. Men det är ett kul sätt att just få besökarnas skapelse till liv och kunna också få plats i utställningsrummet. Ja, så, det var det.